roligt. Ja. Du vill inte hänga upp det på ordet roligt. Du kan byta ut mot ett annat ord, men du förstår vad jag menar. Ja, ja, gesa då. Ja, gesa. Ja, känna sig skön, slappna av ordentligt. Ja. Och trivas med sin tillvaro ordentligt. När du geser, vad gör du då? Då slappnar du av. Ja, i sällskap med... Du kan lyssna på musik någonstans, på ett skönt party eller någonting sånt. Ja, jag tycker att det ska vara frivilligt, på sätt och vis. Ja. För i och med att man inte tycker om skjutvapen och krig i allmänhet, så varför då tvingas till det? Jag har en dundersnubbe inom sitt fack. Dundersnubbe, det är samma som... Ja, han var stor alltså, han var big. Stor? Kan du definiera det? På han hade makt över Tyskland. Ja. Så han tvingade sina medmänniskor till att göra saker. Ja. Som de kanske inte ville göra. Framtiden är... Det är inte mycket som går att göra åt framtiden. Nej. Det som händer kommer att hända, så får man försöka göra någonting åt det. Mm.